Hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Jag befinner mig i Volvo studio här i Stockholm vid Kungsträdgården. Där jag tidigare tog en titt på Volvo EX30. Nu står jag bredvid en lite större bil, Volvo EX90 nämligen. Det här är ju en bil som presenterades i november 2022 vill jag säga. Och den skulle ju ha kommit ut nu i höst här vid 2023, men det har blivit lite förseningar. Man har inte riktigt fått till mjukvaran helt, utan nu är det pushat back till Q2 2024, vilket är ganska stor fördröjning. Den här bilen skulle ju behövt vara här nu. Nu kommer ju Kia EV9 istället. Kommer ju redan här i oktober-november, börjar levereras till kunder och bara ta den här 7-sitsiga platsen som EX90 skulle ha tävlat mot. Vi har ju också Tesla Model X som precis har sänkt priset med 150-200 000 och den kostar 100-150 000 mer nu än den här bilen i startpris. För den här går ju att lägga på lite roliga grejer på också. Och då är frågan, kan Volvo komma in lite sent i spelet sen och hamna mellan Kia och Tesla på ett snyggt och bra sätt? Det återstår att se. I den här videon tänkte jag att jag skulle klämma och känna lite på bilen, och jag har även fått en rolig fjärrkontroll för att kunna visa roliga funktioner, bland annat så de här lyktorna. Någonting vi verkligen känner igen från tidigare Volvo-modeller, själva formen Torshammar här. Men den här har lite roliga funktioner. Om jag trycker på knappen här så får vi welcome. Såg ni? Det här var alltså välkomstsekvensen som man får när man går fram till bilen. Och då öppnar sig lyktorna, visar upp helljuset som är bakom. Och sen så stänger de sen igen. Så att det är mekaniskt. Ska se om jag kan få till det igen. Lyktorna försvinner alltså mekaniskt och visar upp helljuset som är här bakom. Vilket är ett otroligt snyggt och coolt sätt om annat att göra det på. Annars händer det inte så mycket härifrån. Vi har täckt front här för att visa att det verkligen är en elbil. Vi har det stora Volvo-märket här som vi har på övriga Volvo-bilar också. Hela designen på bilen är ju väldigt inte så elbilslik, utan man ser verkligen att det är en traditionell XC90 som man har gjort lite med, och då har det blivit EX90 istället. Den här färgen är Vapor Grey och det här är en förserie-produktionsbil. Jag kommer inte köra bilen idag, det är endast för att titta på här vid deras studio. Blinkar vi så ser vi att vi har indikatorn här nere istället för tidigare som vi hade här uppe med de gamla Volvosarna. Så att nu så är det ständigt här. Och sen, jag måste bara göra det här en gång till för att det är så roligt. Det är riktigt läckert. EX90 är ju Volvos också första satsning på riktigt självkörande bilar där du inte ska behöva hålla i ratten ens. Och då har man valt att använda sig av en LiDAR-sensor. Det är den vi ser på taket här. Som Nio kör med idag som standard på sina bilar. Kommer också med som standard här på EX90. I alla fall nu till en början, kanske kommer senare utan, jag vet inte. Men det är det som vi ser där, och det gör ju att hela bilen ska kunna köra helt av sig själv när det väl kommer och blir lagligt. Man har sagt att man ska börja satsa på det i Kalifornien så fort som möjligt när bilen väl har lanserats. För där har man kommit väldigt långt fram, mycket tack vare Tesla tror jag. Vi har ju också 8 kameror på bilen och 16 olika ultraljudssensorer för att hjälpa till med den här LiDAR-sensorn så att hela bilen vet vart den är hela tiden. Och det är ingen liten bil heller med 3 rader här. Bilen är 5,04 meter lång, vilket är ungefär 2,7 centimeter längre än Kia EV9. Och batteriet i den här bilen, det är ju inte litet om vi säger så. Det är 111 kilowattimmar brutto, 107 kilowattimmar netto. Och Volvo estimerar väl någonstans runt 580 kilometers räckvidd i blandad körning. Och med så här stort batteri så märker man också en av de absolut, jag skulle säga att EX90 tar rekordet på det här. För bilen är väger 2,8 ton. Vilket är sinnessjukt mycket för en personbil, även i den här storleken. Det är ju såklart all-wheel drive på den här bilen, dubbla motorer. Det finns en version som bara har en motor i bak. Men i Sverige så ser det just nu ut som att vi bara har Twin Engine, alltså den fyrhjulsdrivna versionen. Och då har vi en effekt på 300 kW, 408 hästar. Och det finns även en performance-version om man tycker att det är roligt på 380 kW. Och sen hästarna kommer jag inte ihåg, så det skriver jag här nere.
Tar man den här icke-performance, då kan den här bilen göra 0-100 på 5,9 sekunder. Tar man performance så kan den göra på 4,9 sekunder. Och behöver vi bilar som väger 3 ton som kan göra 0-100 på 5 sekunder? Jag tror inte det, om jag ska vara helt ärlig. Det känns mer som att man har en show-off-siffra här. Och pratar vi laddning så har Volvo kvar porten på rätt sida. Jag tycker faktiskt att det här är rätt sida. Dels passar det bra med Tesla, men framförallt här är förardörren och här kliver man ut. I garage så är det ofta trångt på andra sidan. Här är det oftast lite mer utrymme och då kan det vara schysst att ha laddporten här så att det är enkelt att komma åt. Och öppnar vi upp luckan här så är det en ganska stor lucka. Vi har en vanlig AC-laddare här, 3-fas, 11 kW, ingenting konstigt. Och sen har vi en CCS här på, som man kan maxa på 250 kW DC. Och det blir lite intressant då, för att den här bilen har ett 400 volt system, vilket betyder att ska vi komma upp i 250 kW, då behöver vi ha 625 ampere. Och CCS-standarden idag är på 500 ampere. Skulle du åka till Ionity och ladda den här, då skulle du komma upp i 200 kW som mest, för att Ionity kan inte ge mer ampere. Men någon som kan ge mer ampere är Tesla, för de struntar fullständigt i vad CCS-standarden säger och kommer undan och kan runda det här på andra vis, till exempel korta kablar och så. De kan ge 625 ampere, vilket betyder att ska du maxa den här, då kommer du behöva ladda på en Tesla, så då är det ju ännu bättre att vi har laddporten här i bak. Dessutom är det sagt att den här bilen ska stödja Vehicle to Grid, Vehicle to Home och Vehicle to Load. Dock är det lite oklart hur, för att när de presenterar den här bilen så skulle det ske via AC-uttaget. Men den standard som är på väg nu med nya laddboxar och så vidare, den går via CCS-uttaget. Och Volvo har inte velat utveckla mer hur de ska lösa det här. För att de går ju en annan väg än vad resten av marknaden går just nu. Så att det är lite oklart. De har ju som sagt ett halvår på sig att lösa det här och komma ut med lite information innan det är dags att börja leverera den här till sina första kunder. Och sist men inte minst, innan vi hoppar in i bilen och tittar på sätena, så ska vi kolla bagaget. Så om vi öppnar här nere, ska vi se där, så har jag just nu alla 3 sätesrader uppe. Då har vi tillgång till 310 liter här, och jag visar även på skärmen måtten här, så jag har inte mätt dem än, men när ni tittar på det här så har jag ju såklart gjort det. Vi kan också fälla de här sätena väldigt enkelt genom en massa knappar här. Så om jag trycker på den här så fäller den där ner sig elektriskt. Väldigt smidigt. Vi kan också fälla upp den på samma vis. Tar vi nästa stol. Slipper man hålla på och böja sig fram och sånt där jobbigt som bara folk som betalar under miljoner för sina bilar håller på med. Nu har vi istället tillgång till 655 liter, och även den här gången så får ni se måtten på skärmen vad som gäller. Nu blir det dock jobbigt, för att de här kan vi inte fälla här bak, utan det behöver vi gå runt för att göra. Så vi får helt enkelt göra det. Och nu när det är gjort så har vi tillgång till 1915 liter, och återigen så får ni se måtten på skärmen här. I övrigt så vad har vi mer här bak? Vi har ett 12-voltsuttag, 120 watt som mest kan det ta. Vi har ju också en dragkoksknapp. Den här bilen kan dra 2,2 ton. Den kan även ha 100 kilo på taket, vilket är trevligt. Under golvet finns också ett jättestort hål där man kan lasta en hel del. Här finns även plats att förvara insynsskyddet. Vi har också luftfjädring i den här bilen, vilket gör att det finns knappar här där vi kan sänka bilen på bakaxeln, vilket gör det enklare när vi ska lasta i och ur. Som det är just nu så är det 76 cm lasthöjd här, men man kommer kunna sänka bilen som sagt för att det ska bli enklare att lasta i och ur. Tyvärr så funkar inte luftfjädringen just nu, så jag kan inte mäta hur långt ner man kommer kunna ta den, men det brukar vara någonstans mellan 10 och 15 cm. Så att det är otroligt skönt att kunna se i alla fall. För att göra det enklare för alla som vill lasta så har man också inkluderat en mått direkt i bilen här. Det är ju också ett supersmidigt sätt. Sitter på bakluckan när man har öppnat den så här. Ska vi ta en titt på insidan här, och äntligen. Alltså jag tycker ju om de här sätena. Jag hade dem i min förra XC40 från Volvo, och jag tyckte de var fantastiskt sköna. Det är faktiskt stolarna är det enda som har någonting med djur att göra i den här bilen. Det är 30% ull i de här stolarna, och sen är det 70% återvinningsbar plast. Så att resten av bilen är liksom djurfri, så det är inget riktigt läder i den här bilen, utan det är
fritt från djur tror jag Volvo vill kalla det, men det är ju fejkläder, plast. Ska vi hoppa in och titta här så. Ja. Oj! Nu har jag stolen inställd så som jag vill ha den. Jag är 180 cm lång. Och som ni ser, det finns ju plats för knäna här. Något höga knän kanske, men det är ju som alltid. Nu har jag sitter precis vid kanten här så att det blir lite svårt. Men det är väldigt gott om utrymme för mig också. Jag kan ju verkligen gunga runt med huvudet här. Och det här materialet är riktigt trevligt alltså. Jag tror att man kommer ha det ganska bra om man är ett barn som sitter här i bak. Materialval så, som sagt, säten har jag pratat om. Det är jättefint stitching här. Vad heter det? Stygn. Och det här lädret är, som sagt, det är inte äkta läder, men det känns väldigt trevligt. Det känns väldigt premium och det känns verkligen som att Volvo försöker rättfärdiga kostnaden för den här bilen. Vi ska prata om det sen. Det känns bättre, betydligt bättre än Kia EV9. Det kan jag definitivt säga. Här i mitten så har vi också en liten kul grej för barnen. Det här är ju klassiskt Volvo där man kan fälla upp sätet. Så blir det liksom en liten kudde för ungarna här. Och sen kan vi trycka ner den igen. Inbyggt, det är ju riktigt snyggt. Och vi kan också fälla här. Så har vi mugghållare, ingenting konstigt. Ska vi se, vad har vi mer? Vi har 2 USB-C här nere. Vi har vår egen klimatanläggning här bak. Vi har egen rumpvärme. Nice. Jättestora panoramatak gör ju väldigt mycket för ljuset. Gud vad jag känner att jag börjar svettas nu. Det står ju en bilhall rent krasst, det är väldigt mycket lampor på en. Och sen inne i en bil utan AC. Här har vi luft för den i bak. Vi har även luft här nere så vi kan reglera. Och sen har vi lite nät här. En liten lampa som inte verkar vara igång just nu. Högtalare, massor med högtalare i den här bilen. Men ska vi ta och hoppa ett steg bakåt. Och för att komma dit så har vi en spak här som vi drar för att kunna skjuta fram sätet sådär. Och sen så ska vi inse att baksätet är inte gjort för någon som mig. Men med lite Movie Magic så gick även det. Ska vi ta och dra tillbaka den här då. Så oj. Det är verkligen inte gjort för någon som mig. Nu får jag plats. Knappt. Jag sitter och verkligen breder ut mig för att jag har min telefon på mig så jag kan filma med den. Men det är väldigt nära taket här. Här ska små barn sitta, inte en vuxen person på 180 cm. Jag kan inte sitta rakt med benen. Det går liksom inte. Det är bättre plats i Kia EV9, vilket får mig att fundera på vad har Volvo gjort om den här bilen är 2,5 cm längre än Kia EV9, men det är mer plats i den. Har man en jättestor motorhuv med en jättestor frunk i eller någonting? Jag vet inte. Plats får man i alla fall inte här. Det kan vi konstatera. Då är ni välkomna hit i framsätet och jag har redan ställt in stolen så som jag vill ha den. Som ni ser så är ratten inte riktigt så som jag hade tänkt mig. Det är för att när jag försöker justera den så händer ingenting. Man måste justera den via mjukvara här i centrala skärmen. Tyvärr. Och då har vi Adjust Steering Wheel. Och när jag trycker på Adjust så händer absolut ingenting. Så att ni får låtsas som att ratten är högre upp än vad den är. För att jag hade velat haft den högre upp. Men som ni också ser så har vi en förardisplay. Tänk vad lyxigt. Det har inte Volvo EX30. Å andra sidan kan man få 2,5 EX30 för standardpriset av den här. Så att det säger väl en del också. Men vi har en fördisplay som ska visa lite roliga grejer. Vi har vår mittendisplay som jag tänkte att vi skulle ta snart. Här är ju sjukt coolt alltså. Det här är trä. Brukar inte vara så förtjust i trä i bilar. Men det lyser på den och det ser ut som att det lyser uppifrån. Men det gör inte det. Alltså, Volvo har placerat lampor bakom träet så att det lyser igenom träet.
Vilket är superhäftigt och ger ett helt annat utseende och mönster. Tittar man här borta där det inte är så mycket ljus igenom, då ser det ut som vanligt ljusträ. Liksom. Och likadant här nere så har vi den här ljusa träfaneren. Men här ser det riktigt coolt ut. Häftigt att se att de har lyckats göra det. I det här mönstret också. Vi har en otroligt stor dashboard. Också mjukt material här med det sydda lädret som går längs med hela bilen här. Vi har vår Bowers & Wilkins stereo här. Det är 25 högtalare i bilen. Och baserat på tidigare XC90 med Bowers & Wilkins-systemet så kommer jag antagligen vara extremt avundsjuk när jag kör den här bilen för första gången och får höra ljudsystemet. Jag skulle verkligen vilja ha det i EX30. Jag hade betalat massor med pengar för det, men det får jag inte. Tar vi en titt på ratten här istället så är det ingen höjdare om jag ska vara helt ärlig. Hela den här är en stor plastknapp liksom. Och sen är det olika funktioner på den så att säga. Det är ett ganska mushigt tryck. Helt ärligt, rattknapparna kostar inte 1,1 miljoner. Det här hade man kunnat gjort bättre. Spakarna däremot, mycket trevligare. Inte så stora, lagom. Trevlig taktil feedback på dem också. Man märker när man trycker ner dem så här. Här har vi växelspaken om man ska kalla det nu för tiden. Körväljaren. Så att vi tar den upp och ner så här. Så att riktigt stora och trevliga och går att snurra på den här sidan också för att justera lite sådana saker. Här har vi knappar för att höja och sänka rutan. Och här har Volvo också påbörjat det här som Volkswagen har gjort och som jag klagade på med EX30. Man har 2 knappar och sen har man en knapp för att aktivera i bak. Så att du har inte 4 knappar för att justera alla 4 rutor utan du har 2 knappar för att justera rutorna fram och när du vill justera dem bak så trycker du på rear här och sen så använder du samma knappar för det. Jag har börjat acceptera det. Jag förstår hur ofta sänker man rutan i bak. Kommentera nedan om ni gör det jätteofta. Jag gör det i alla fall inte. Vad har vi mer här då? Vi har trådlös mobilladdare här. Trevligt. Vi har en stor fin volym som... Ja, men det är en trevlig taktil. Jag vet inte om ni hör. Det är lite så här som jag känner att tänk om knapparna hade varit på ratten hade varit av samma kvalitet. Det hade varit riktigt nice. Och sen har vi 2 mugghållare och så har vi en jättedjup förvaringsfack här. Ja. Här uppe har vi lite knappar för SOS och diverse andra lampor och det är ingenting konstigt. Här har vi en spegel. Gud vad röd jag var i ansiktet. Ytterligare en spegel här, ja. Kommer brandbilen här utanför också. De här speglarna utan kanter såg vi först på Polestar 2. Jättesnygga. Även EX30 får de och nu även EX90. Varför ska man ha kanter för liksom? Jag hörde någon som kommenterar på min EX30-video här att ja, men om man har husvagnsspeglar, lycka till att få igen dem på en sån där spegel. Och det är väl sant. Men då har man ju faktiskt speglar som man får sätta här ovanför framdäcken helt enkelt. Tar vi en titt på mjukvaran här så är ju det Google Automotive och det är appbaserat, det är massa appar här, ingenting funkar i princip. Just nu den är satt i demoläge men ni ser ju det är väldigt smooth och det är väldigt enkelt att kunna justera så här och, så att det är lätt att navigera. Egentligen helt onödigt och visa den här förrän det är klart för att än så länge så det här kan ju lika gärna vara test. Eftersom det är demoläge så vet man inte hur mycket som är spärrat liksom. Och hur mycket som är på riktigt. Så att ja, ni får ta det för vad det är. Här kan vi öppna och stänga glovebox, handskfacket. Elektriskt, för det finns ingenting manuellt att trycka på för att komma dit. Även här har vi ju varningstriangeln. Alltså för att sätta på varningsblinkers på skärmen. Jag är inte helt hundra på om det är en så bra idé. Det är någonting som jag verkligen skulle vilja ha som fysisk knapp. Men ja, det är så det är. Vi får se mer av den här mjukvaran när det börjar närma sig lansering av åtminstone EX30. För att den ska ju komma före den här. Ska vi ta avsluta insidan här då, så kan vi konstatera att det finns
sätt att justera ventilationen här. Det här är ju betydligt snyggare. Lite mer klick och lite mer känsla än vad det var i Audi Q6 som jag var och tittade på här för bara någon vecka sedan. Där det var några plastiga pinnar. De har Audi fortfarande chans att fixa till. Det bör de göra för att det här var mycket trevligare sätt att sitta på. Vi har en head-up display. Härligt. Vi ser bra bakåt. Nice. Stolarna fruktansvärt sköna. Alltså ja, de här, jag var ju besviken på EX30-stolarna. Här har vi riktiga Volvo-stolar. De här känns riktigt bra att sitta i. Jag tvekar inte en sekund på att jag skulle kunna sitta här i 100-150 mil. Vi har också lårbensstöd så att det blir riktigt bra för mig. Jag sitter otroligt bra. Jag är barnsligt nöjd med de här stolarna ska jag säga. Och just det här ulltyget också tycker jag är riktigt snyggt. Jag sa det när innan Volvo visade upp Volvo EX30 att jag hoppas verkligen att det är en bil som bara är mindre format än av EX90 för att det här är en så premiumkänsla. Och sen så fick vi en bil som inte alls har varit särskilt premium det lilla jag har tagit på den, vilket har gjort mig jättebesviken. Jag skulle älska att ha en EX90 kvalitet i EX30-format, men troligtvis är jag ganska ensam om det. Nåväl, jag tänkte inte lägga pengarna på den här. Och apropå pengar, ska vi ta och prata om det istället. Dagen efter att jag hade spelat in den här videon släppte Volvo Plus-paketet för EX90 med ett startpris på 997 000 kronor. Tyvärr meddelade man inte mig innan inspelning så därför nämns inte det i videon. Volvo EX90 börjar på 1 085 000 här i Sverige och sen så kan man uppgradera motorn till performance och lite sådana saker. Det finns just nu bara ultrapacket att välja på och beställer man en idag så tar det omkring 19 till 20 månader innan man får leverans. Det är för att modellår 2024 som man började sälja för ett tag sedan här, den har sålt slut för länge sedan så man är inne på modellår 2025 redan. Så att den här bilen har sålt riktigt bra, eller så har Volvo inte tänkt bygga så många. Något av dem är det i alla fall. Nästan 2 års väntetid på en bil. Är folk redo för att vänta 2 år på en Volvo som kostar 1,1 miljoner? Jag vet inte. Jag tänker i alla fall åka runt i min EX30 här om ett par månader. Och så får vi helt enkelt se hur bra Volvo har lyckats med den bilen. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det så ge den en tumme upp. Om ni inte gjorde det så ge den en tumme ner. Kommentera nedan vad ni tycker om Volvo EX90 så hörs vi i en annan video. Hej på er!